få till en lummig och fin trädgård, det kan ju bli en dyr affär. Ja, det brukar kosta en hel del det där. Vi handlar faktiskt frön och plantor för miljarder varje år och priserna på gödsel och jord ökar. Men det behöver inte bli så dyrt, eller hur Filip? Budgetträdgården heter boken, så att det är ju just det du har riktat in dig på. Vi kan hålla ner priserna när vi ska ut och odla och göra fint. Exakt så. Hur fick du idén till den här boken? Vi köpte ju hus, jag och min sambo och skaffade barn, och då har man liksom inte massor av cash och ösa på sin trädgård. Det är den ena delen. Den andra delen är någon form av resursrespekt och klimatperspektiv, att man inte behöver använda massa resurser utan man kan återanvända. Och visst var det så att du körde ett köpfritt trädgårdsår? Ja, jag tänkte att jag provar liksom. Och jag har också någon form av inneboende 4-åring som kan själv. Så jag tänkte liksom, jag provar att göra allt själv. Jord, näring, plantor, allting. Och det har jag liksom samlat lite här. Okay. Mina tips och tricks kring det. Mm. Du är en tålmodig person, gissar jag. Ja, alltså man får ju lägga in energin och tiden istället. Ja. Men man får något personligt och mycket roligare än andras trädgårdar tillbaka. Härligt! Men du har ju med dig några bra budgettips då för odlingssugna. Ja. Och då börjar vi med jorden, va? Ja, och det är en sån här klassiker. Liksom, när man tar fram sina gamla krukväxter nu så ser liksom så ser det ut, ja. Ser den här jorden rätt trist ut. Mm. Och då är det många liksom som slänger den här jorden. Det känns som att den är värdelös, att det inte finns någonting kvar i den. Alltså det är ju lite rötter och sådär, och näringen är kanske utsugen, ibland är den lite hård och sådär. Mm. Men man kan liksom rekonditionera denna, man behöver inte köpa ny. Okej. Okay. Och då kan man gå till öppna spisen eller till grillen och så tar man lite kol, små kolbitar. Då får man lite struktur i jorden och något som kan suga upp näring. Okej. Okay. Men finns det inte något farligt i det här? I askan så kan det finnas lite högre halter av liksom tungmetaller. Men själva kolet, det bryts ner så himla långsamt. Och sen så suger det upp näring under tiden. Okay. Så det funkar riktigt bra. Så i med kol? Ja, och sen i med kaffesump. Det har de flesta mycket av. Och där är bra näring i det. Okay. Så då har man liksom lite rekonditionerat den. Låter man den stå ett par veckor, sen kan man använda den igen. Behöver man inte köpa den. Där sparar man pengar. Verkligen. På att jorden kostar... Den kostar smantar, verkligen. Nästa del är näringen. Mm. Ja. Behöver man inte heller köpa. Man kan ju köpa liksom näringslösningar och sånt. Men det är ju ofta brutet i gruvor. Kanske i Ukraina eller Ryssland. Dyrt. Dåligt. Det finns en massa näring runt omkring oss. Första nässlorna har kommit nu nere i Skåne. Kan man bränna sig på det där? Ja, förmodligen, fast de är rätt så späda. De flesta gör ju nässelsoppa. Tycker inte jag. Man ska ha näring av det första, för det är extra näringsrikt. Okay. De första nässlorna som kommer upp. Så plocka nässlor? Plocka nässlor. Enkelt. På med vatten. Mm. Sen låter man det stå ett par veckor, så har man nässelnäring. Det folk inte gillar med det är att det luktar skit. Det är lite kiss nästan, tycker jag. Ja, eller värre. Kanske det var. Men det kan man mildra lite genom att fermentera det istället. Och då finns det olika liksom, såna här fermenteringsgrejer. Man kan köpa sprayer och sånt. Mm. Men det kan man göra själv av surkål med sån här levande kultur. Då är det mjölksyra bakterier. Det brukar jag äta, men det är klart. Det kan ju ner där också. Mjölksyra bakterier. Och sen tar man lite jäst. Där är lite jästsvampar. I med det. Då ska man fylla vatten ända upp. Låter man det stå 2 veckor. Då luktar det liksom lite syrligt istället. Det är nästan lite gott, inte, kanske. Inte liksom... Det där är ingen fara. Som sagt, det är lite syrligt. Ja, det där skulle man nästan kunna äta faktiskt. Har man fin näring där som inte luktar så mycket. Som du sen bara häller över. Mycket precis, bra. Blandar man ut det med vatten och vattnar ut. Just. Sen har vi alla plantor som man går och köper. Ja. Och det är ju liksom en klassiker. Man vaknar upp i sin trädgård kanske lite i maj. Aha. Och då är det liksom lite ojsan. Och så åker man och köper plantor då. Dyrt. Ja. Så man behöver tänka till lite innan. Men om man liksom måste köpa plantor så tycker jag att såna här liksom kruk, alltså från matbutiken. Ja, det man köper som bra man ska. Nu ska value. Vi äta spaghetti, så kommer man köpa basilika. Det är bra value. Det, är liksom, det här är ju 40 små fröer som har kommit upp här i en sån här kruka. Så när man sen liksom äter så bara tar man basilikan man vill ha i sin maträtt. Sådär. Mm. Och sen har man en liten stickling här. I vatten bara. Jag har haft ett glas här. Tills den rotar sig. Så tar det en vecka kanske, sen har de små rötter. Man kan också liksom peta upp om man är försiktig i de här små plantorna här. Just så får man upp liten planta. Liksom. Så gulligt. Och så planterar du om den i... Ja, du vet, har man balkong så bara man kan fylla en hel balkonglåda eller sådär. Så har man hur mycket med sin återbrukade jord. Såklart. Sen är också tips om liksom, sen på hösten kan man gå runt i parkerna, plocka lite ekollon
plocka lite fröer och sånt. Det finns några gamla lagar från jättelänge att man inte får lov att plocka ekollon. Men jag har svårt att säga att staden kommer att stämma inför det. Akta dig nu när du erkänt till. Ja, precis. Men då kan man få upp liksom trevliga plantor där. Jag har även små ogräsrabatter. Allt måste inte liksom vara dyra, exotiska växter. Mm. Nästa del är man kanske får problem med skadedjur. Ja, det är det många som vittnar om det. Jag har bladlöss på mitt plommonträd. Ja, och då tänker gärna alla liksom, döda, döda. Jaha. Det tänker jag. Men jag tänker mer, det har blivit lite fel i balansen. Kan vi lösa det där? Har man till exempel problem med bladlöss i plommonträdet så kanske man vill ha dit tvestjärtar för de äter bladlöss. Kan man göra en liten tvestjärtsfälla av vällpapp och så kan man flytta... Du, jag har en tvestjärtsfälla på framsidan. Ja, det är bra. Ja, nämligen postlådan. Ja, okay. Brevlådan. Oj, vad de trivs där. Ja. Så bara tar ut då dem. Då öser du bara dem bort i plommonträdet. Så käkar de upp bladlösen. Precis. Mm. Man kan också vara smart och samplantera. Alltså, vissa växter lockar till sig bra saker. Som till exempel dill. Det kan man gärna sätta dess blommor lockar till sig rovinsekter. Som nyckelpigor och sånt. Äter också bladlöss. Ah. Så då planterar man dill så får man dit bra insekter. Man kan också plantera tagetes. De utsöndrar ett ämne i jorden som gör att man blir av med nematoder, rundmaskar. Man kan få problem på rosor och rotfrukter. Okay. Du har ju mördarsniglar. Ja, jag tänkte precis fråga. Har du något bra knep för dem? Alltså, mitt bästa tips med mördarsniglar är att försöka locka dit så mycket paddor och igelkottar. Det har vi också. Paddor har vi en hel del. Och fåglar och sånt där som möjligt. Ska man flytta dem då där man har mycket... Jag har gjort lite test om att klippa mördarsniglar som så tar lite sånt här liksom fågelfrö ovanpå. Mm. För liksom lära fåglarna. För trastarna i södra Europa, de äter mördarsniglar. Ah. Men våra koltrastar har liksom inte lärt sig än. Ah. Så det var en tidsfråga, sen tror jag att naturen löser det. Sen är det en som jag har väldiga problem med, och det är sorken. Aha. När jag planterar liksom nya fruktträd så kommer de ner där, äter upp rötterna, dör de. Ibland äter de upp hela morotslandet. Men istället för att tänka döda ska man tänka att vi flyttar på dem lite. Tar man en sån här petflaska. Skär ut små vingar, drar in i mitten. Jag håller i den här och sen tar man ett armeringsjärn. Så trycker man ner det precis bredvid sitt nyplanterade träd. Och sen när det blåser lite så rör den så här. Och det är läskigt. Då vibrerar det ner i jorden. Gillar inte sorken, då flyttar den till grannen. Men vad smart! Så blir det hans problem istället. Den försvinner inte, men den flyttar just därifrån där man inte vill ha den. Liksom. Bra! Alltså, tiden rinner ju ifrån oss. Men du har med dina absolut bästa tips. Absolut. Och får vi se ifall läsarna är villiga att ta sig an dem helt enkelt. Vi är jätteglada att du kom hit och inspirerade oss till en budgetträdgård.